Hej och välkommen till min första vlogg någonsin. Idag är en superfin dag. Det har kommit lite nysnö. Solen skiner. Det är snö på trädtopparna. Och man vet att det kommer bli en superfin dag. Idag så ska vi vara lite i duan och laga mat. Vi ska faktiskt laga kålbullar. För kålbullar är det finaste vi har i livet. Jag älskar kålbullar. Om jag fick välja en sak att äta för resten av livet, så hade det lätt varit kålbullar. Ja, men hur som helst. Häng med så ska ni få se hur det ser ut i buan. Ja, men buan är i alla fall vår fäbodvall ute i skogen. Hit brukar vi fara och laga lite mat, elda, åka lite skidor och sola. Men det här är nog enligt mig den bästa platsen på jorden. Jag tänkte att det hade kanske varit lite roligt för er att få se hur det ser ut här inne i buan. Jag vet inte om ljuset är så bra, men när man kommer in här då så är det som fönster. Och sen så är det ett litet bord. En säng om man vill ligga över. Här är en hylla. Och ett kök. En kamin så att man kan elda. Det är inte så stort, men alltså det är så jäkla mysigt att vara här. Hej Doris! Så här ser det ut när man kommer ut. Alltså jäklar, det kommer bli en sån jäkla fin dag idag. Jag har i alla fall med mig lite ved, kålbullepanna och såklart lite kålbullesmet. Så häng med så sätter vi igång. Det är så himla lugnt och fridfullt att vara i skogen på vintern. Det blir som någon slags tystnad av all snö. Och jag tycker att det är så himla fridfullt och härligt och kravlöst på vintern. Vintern är nog min favoritårstid. Jag tycker väl om alla på olika sätt, men om jag får välja en så tar jag vintern. Alltså hörni, kolla vilken dag. Idag ska vi laga kålbullar. Och för att laga kålbullar så behöver man en gjutjärnspanna med ett lite längre handtag. Jag tror att jag har köpt den här på Vidfors. Men om ni googlar kålbullepanna så går de ju köpa lite var som helst. Sen så har vi förberett smeten hemma. Man kan med fördel förbereda kålbullesmet dagen innan. För att då, jag tycker att den blir bäst då. Och i den här smeten så är det 4 deciliter mjöl, 6 deciliter vatten och så salt. Och det är allt man behöver för att göra livets godaste maträtt, kålbullar. Sen så behöver man lite olja. Och ja, egentligen så behöver man fläsk. Men jag äter inte fläsk, så att jag har sånt här vegobacon från Eldorado. Går lika bra att använda. Det här är svingott att ha i. Ni måste testa. Så jag har med mig kålbullepanna,
olja, korvbullesmet, bacon, vegobacon. Och sen har jag med mig lite goda toppings. Ja, men jag tycker att vi kör igång. Då börjar vi med att häva i lite olja i gjutjärnspannan. Så brukar jag hetta upp den lite över elden så här. Det gör ingenting att det brinner så här mycket när man lagar korvbullar, för det blir bara bra. Jag använder mycket olja eftersom att det är inte så mycket olja i de här vegobacona. Använder man fläsk så tror jag att man inte ens behöver använda olja faktiskt. Men då börjar vi med att steka vegobaconen. Så här jag dem över elden så här. Så får man vara lite försiktig så man inte bränner sig. Jag brukar steka så att de får lite fin färg. Alltså kolbullar ger mig så fina vinterminnen. Vårvinter, snö, skidåkning. Men man har haft så fina stunder i livet om man har ätit korvbullar. Nu börjar de här fräsa på lite. Det är så jäkla smidigt när handtaget är så långt, för att då bränner man sig inte. Korvbullepannor är jättebra att göra pannkakor i också. Brännas på lite mer. Nu har de här fått fin färg. Så då ska vi över med kolbullesmeten. Och då tar man lite smet. Stickar ut smeten lite så att den inte blir så tjock. Och sen så värmer man på smeten tills det börjar bubbla. Och när det bubblar så är det dags att vända. Har man mycket fett så behöver man inte vara rädd för att ha för mycket eld heller när man gör kolbulle. Det blir bara gott. Jag är så jäkla taggad på det här. Det var länge sedan jag åt korvbullar. Man får vara försiktig så att man inte bränner den. Men man ska som inte steka för lite heller, för att den ska som bli lite... Ja, men den ska ha brun gyllene stekyta. Vi värmer på lite till och sen så vänder vi. Nu ska vi vända. Perfekt. Och nu är det bara att hetta på en liten stund till på andra sidan. Sen är det klart. Ser ni vad jäkla härligt? Alltså, ser ni vad jäkla trevligt? Man kan ju toppa kolbullar med lingonsylt. Men jag älskar att toppa med lingonkräm. Och det är alltså crème fraîche och lingonsylt i lag. Det blir supergott. Och så såklart lite lingon. Och sen så är det bara att äta. Alltså, jag är så jäkla taggad. Kolla vad gott. Varm choklad är också en fin sak i livet. Ja, men tusen tack att ni ville kolla på min första vlogg.
Ni kan in och följa mig. Tryck på prenumerera, prenumerera, prenumerera. Ja, in och följ ifall ni vill se mer utemat. I nästa avsnitt så tänkte jag laga lite mat på stormkök. Och prata lite mer om stormkök generellt. Nu ska vi ut på isen och ta vara på den här fina vårdagen. Åka lite skidor, njuta. Och tusen tack, in och följ. Hej!